Vi säger välkommen till Johan Benker. Ja, tack så mycket. Kul att vara här. Nytt ansikte i Troja Ljungby. Vad för roll får du? Jag kommer vara assisterande till Pelle här och jag och Danne kommer väl sköta lite andra lite olika bitar här. Och med tanke på efternamnet här så är det kanske en del som kan dra egna slutsatser. Ja, det stämmer bra här. Sebastian kom i förra året, det är min son här. Så att, han är varm i kläderna, jag är ny i gamet här. Och då misstänker jag att du har följt Troja ganska noga med tanke på att sonen har lirat här. Ja, det stämmer ju ganska bra faktiskt, för jag var ju i Frölunda förra året här och vi åkte ut ganska tidigt i slutspelet, så jag följde väl Trojas playoff och kvalserie här i sista ganska noga, så jag såg ganska mycket matcher under sista tiden här. Annars, vad har du för bakgrund? Du nämnde Frölunda, kan du berätta lite mer vad du har gjort tidigare? Kommer från Borås, jobbat på alla nivåer där, A-lag, ungdoms, juniorsidan, varit assisterande i A-laget 4 år i Allsvenskan när vi låg där. Sen tog jag ett break och så kom jag in i Frölunda för 2,5 år sedan och varit i deras J20. Och med andra ord att du har hållit på en hel del då, Troja inget nytt namn för dig så att säga? Nej, när vi låg i Allsvenskan så var vi lite bittra fiender på den gamla goda tiden här. Och tyvärr så har det gått lite ut för Borås på sista åren här. Men nu så Troja känner jag till sedan länge naturligtvis. Vad kan du bidra med? Ja, som sagt, jag har varit i Allsvenskan innan då, assisterande 4 år. Och så jag har lite bagaget från Frölunda också, lite hur de jobbar. Så att kan nog kunna komma med lite tips här och var också. Är de snälla vidare i Pelle och Danne, eller har du fått dina gliringar nu? Ja, de försökte att jag skulle hämta kaffe åt dem innan idag här, men då drar jag ålderskortet på dem. Vi säger varmt välkommen. Tack så mycket.